Välkomna till Trägsta mjölkgård, en bondgård i Hallen i Åre kommun i mitt i Sverige. Vi har 120 mjölkkor här och vi mjölkar dem i två mjölkningsrobotar, Leli Astronaut. Nu har vi något nytt och det är ett automatiskt utfodringssystem. Kom och följ med mig så kan ni få se. Du, vi har första skörd ensilage till de mjölkande grupperna, kogrupperna. Och i den ensilageblandningen så har vi kört i ett proteinfoder, korn och ärtor. Vi har toppskördat korn och ärtor helt enkelt. Ungefär en tredjedel utav mängden. När vi har börjat med den här grupperingen utav djur så har vi sett att djuren mår mycket bättre och att korna kalvar in. Alltså människor idag vill ha ekologisk mat. Och människor idag tittar på hur vi producerar våra mat. Därför tror jag just det här att om vi är rädda om naturen, vi tänker på energi, vi tänker på alla de här bitarna som kan skada vår jord, då har vi en framtid. Alltså människor idag tänker på det sättet. Genom att ha automatisk mjölkning och automatisk utfodring så sparar vi väldigt mycket tid och resurser på den här gården. Genom att ha utfodring med automatik så sker utfodringen hela dagen, dygnet om, precis som med en mjölkrobot. Korna kommer att få fräscht, fint foder och de äter mer, mjölkmängden går upp och bonden blir väldigt glad och nöjd. Mixen till utfodringen är väldigt lätt att ställa. Man knappar bara in på datorn, på Cosmicen, och så har man receptet lagrat och kan välja olika recept. En enkel manöver som gör att korna får precis den rätta blandningen. Och det tycker jag är en av vinsterna. I Jämtland så har vi 4 månaders vinter och då är det riktig vinter. Minus 35 grader och inomhus i ladugården kan vi ha då minus 15 grader. Det automatiska fodersystemet fungerar ändå väldigt bra. Och vi har fått mycket mer tid nu. Precis, bonusen var ju det framförallt att man får en flexibel arbetstid. Det går att styra upp sin dag på ett helt annat sätt än vad man gjorde innan.